Hej och välkommen. Jag har tänkt att bara se några saker. Jag börjar snart nästan tröttna på YouTube och göra YouTube-videor bara för att YouTube är puckat alltså. Bara varför de började, jag vet inte om det beror på det, men när YouTube gjorde ändrade reglerna att content är inte tillgängligt. Men jag vet inte om det beror på det, men det är som i alla fall det värsta när jag ska lägga in innehåll till mitt eget innehåll som innehåller sånt som mitt namn, vad jag heter på spel och namn på kanaler som jag streamar på och sånt. Jag gör reklam för mina egna streamkanaler och spelnamn. Och det är ju mitt eget innehåll. För jag brukar nästan aldrig lägga in som sådana som gör drama, de lägger ut andras innehåll också, tror jag. Jag är osäker, men jag vet inte så mycket om drama eller sånt. Men jag typ i alla fall lägger bara in mitt eget innehåll. Men på något sätt så tror YouTube att jag lägger in någon annans innehåll bara för det, tror jag. Att de tror. Bara för att hur kan jag annars bli blockerad på videorna utan anledning? Men om vi går in här så kan vi få det enkelt förklarat. Som ni ser, här är mitt konto helt enkelt. Och om man går in till YouTube Studio. Då kan ni se här. Så nu är vi inne på mina videor. Och vänta, det där, det var inte rött förut. Vad fan hände? Vänta. Beräkningen avbröts. Filmen är dubbelt av en video som du redan har. Ja, jag vet att jag redan laddade upp videon. Då fan, jag försöker ju bara få den att jag kan, att folk kan se den. Som ni ser, den videon som är där, det är den videon. Och på den videon som ni ser, den har blivit blockerad av språk någonting. Och det är typ, det ser du. Det är många av mina videos som är så, men mina videor innehåller inte andras innehåll, bara mitt innehåll. Innehåll med reklam om mina kanaler. Men på något sätt så tror YouTube att det innehåller någon annans innehåll fast det innehåller mitt. Och fast det innehåller mitt innehåll så tror YouTube att det är någon annans innehåll. Men varför vet jag inte. Det skulle vara bättre om de frågade om jag loggar in någon annans innehåll eller inte. För att de bara, så fort de misstänker bara att det ligger ett innehåll där i, så tror de bara ah, han har tagit någon annans innehåll. Så bara blockerar de videon. Hörru YouTube, så går det inte bara till. Man ska inte bara blocka videor bara när man misstänker något. Så här, men ser nu, så här. Och det som jag kan berätta vad som innehåller i den här videon som varit blockerad. Det innehåller det som det vanligaste som jag brukar lägga in i mina videor. Jag brukar först göra själva videon när jag spelar. Och sen lägger jag till tal. Eller så talar jag in i videon när jag filmar också. Det jag drar på för dag, hur jag, var jag sitter någonstans och spelar in.
Om jag sitter och spelar in på dator så spelar jag in talet direkt. Om jag spelar på min PS då lägger jag till tal. Men varför jag har olika redigeringsprogram vart jag är. Men det är typ det här är, den videon innehåller ju mitt vanliga bara video när jag spelar. Som ni ser här kan ni se massor av GTA. Och så innehåller spelet innehåller också mitt tal när jag talade som jag pratade om för Friss att jag redigerar det direkt. Och det plus att det som ligger inte i den här videon var, nu har jag tagit bort från när jag filmar in i alla fall så här, du vet, om vi går in till den som, nu håller jag på att spela in här med den här, men när jag talar, men här kan ni se i alla fall, här ser ni att jag håller på just nu och gör den här videon, men om ni ser här så kan ni se att det är typ någonting med Facebook här ser du. Då är det med att då har jag gör reklam för YouTube-kanal AAH Gamers, Twitch-kanal Adam Hagenan. Det är reklam för mina två kanaler. Och där jag gör reklam bara för min YouTube-kanal. Och jag hade en reklam på den här där det står YouTube, men den har jag tagit bort den här varför jag känner mig för det. Varför jag börjar tröttna på YouTube helt enkelt. Men det som var det värsta med att då i den här innehållet den här, vänta, jag kan se något, vänta. Va? Varför är den inte på? Nej, den är inte anpassad för barn. Nu är den på ingenting. Den ska ju vara på där. Den var där när jag blockerade den innan den vart problem. Nej, strunt i det. Strunt i att göra det. Det är inget att tänka på när det är ett problem med videon. Men det innehåller i alla fall det jag har sagt. Du vet, mitt innehåll, mitt tal, reklam för mina kanaler. Och på något sätt så, man ska ju bara bli ML på YouTube, tror jag i alla fall. Ska man bara bli ML på YouTube om man har lägger in någon annans content. Men det har ju, eller lagt in någon annans innehåll. Men det har jag inte. Jag lägger ju in mitt eget innehåll. Men på något sätt så tror YouTube att jag lägger in någon annans. Fast det är mitt. De är puckade så jag undrar ens om jag ska fortsätta med YouTube. Jag börjar bli trött på YouTube. Alltså varför YouTube bara blockar videor utan jag har inte lagt in någon annans innehåll. Jag börjar tröttna på YouTube helt enkelt. Jag funderar på så fort när Watch Dogs Legend har kommit ut då kommer jag göra videor om Watch Dogs Legend. Och sen när jag har gjort video om Watch Dogs Legend då kommer jag lägga av med YouTube. Nåja. För jag börjar bli trött på YouTube. Men nåja. Tack för att ni tittade.